Det är fredag kväll och det här är Aktuellt. Alldeles för lite och alldeles för sent. Den svenska pandemihanteringen får hård kritik av Coronakommissionen. De tidiga åtgärderna lyckades inte stoppa eller ens kraftigt begränsa smittspridningen. Vi anser att de få beslut som fattades var sena. Ja, varför underskattades riskerna med covid-19 i början? Kommissionens ordförande Mats Melin i studion. Och så till Piteå och familjen som tar Halloween på blodigt allvar. Nu snackar vi kalas, alltså vi snackar inte lite kalas, vi snackar överkurs egentligen. Ja, välkomna till Aktuellt. Den svenska hanteringen av coronapandemin präglades direkt från start av senfärdighet, det menar Coronakommissionen, som idag kommer med svidande kritik. De inledande skyddsåtgärderna de var otillräckliga, beredskapen var undermålig och att det dröjde så länge innan en omfattande provtagning av hela befolkningen var igång, det kan enligt kommissionen knappast beskrivas som annat än ett haveri. Sveriges hantering har präglats av senfärdighet. Det svenska vägvalet har betonat smittskyddsåtgärder som bygger på frivillighet och personligt ansvar snarare än mer ingripande åtgärder. 16 timmar har legat och nu ska vi vända henne. Hittills har fler än 15 000 svenskar avlidit med covid-19. Och nästan 1,2 miljoner har bekräftats smittade med corona. Och när Coronakommissionens andra betänkande kom idag sammanfattades hanteringen med två ord. Senfärdig och undermålig. De svenska åtgärderna var sena. Och i jämförelse med andra länder väldigt milda kan man säga. Och att vi därför fick, eller vi fick också i början en väldigt snabb smittspridning när pandemin startade, alltså i mars 2020. Kommissionen drar också slutsatsen att viruset i stor utsträckning spridits hit från Italien och Österrike via sportlovsresenärer. Liksom att smittan tidigt var mer utbredd än vad svenska myndigheter kommunicerat. För backar vi bandet lät det så här. Jag tror att skyddsnätet hittills har varit väldigt effektivt i Sverige. Vi har testat väldigt många personer jämfört med andra länder. De som har varit ute och rest har verkligen tagit sitt ansvar med att höra av sig, inte gå till jobbet om de är sjuka och så vidare. Så det verkar ha fungerat väldigt bra i Sverige. Självklart ska vi lära oss av våra erfarenheter. Det går alltid att bli bättre efteråt. Men vår allmänna bedömning är att i den situation vi befann oss vid olika lägen så gjorde vi det bästa vi kunde utifrån den kunskap som fanns och de resurser som fanns och det mandat vi hade. Hård kritik riktas också mot att det tog så lång tid att bygga upp omfattande provtagning och smittspårning. Vad tänker du kring Coronakommissionens andra betänkande? Att det här är en svidande kritik. Vi vet ingenting om vi inte provtar ordentligt. Utan kunskap så kan man inte fatta rätt beslut. Att regeringen dröjde orimligt lång tid med en sån fundamental sak, det tycker jag är otroligt märkligt. Kommissionen menar också att både den tillfälliga ändringen i smittskyddslagen och den så kallade pandemilagen borde kommit på plats tidigare. Liksom att Sveriges betoning på råd och frivilliga rekommendationer skiljer sig från andra länders strategier. Ja, men regeringen har ansvar för de beslut som man fattar för den hantering som har varit utifrån de roller som finns och utifrån det som regeringen kan göra. Men jag tycker inte att vi ska dra de slutsatserna kanske färdigt nu. Mats Melin, välkommen hit. Tack för ordförande det. I Coronakommissionen. Du är väldigt hårda ord idag får man säga. Det gick alldeles för långsamt i början. Skyddsåtgärderna var otillräckliga. Om vi tar just det där i början och inte ser över hela pandemin. Vem har ansvaret för att det blev så? Ja, det är svårt att veta skulle jag säga än så länge. Vi tänker borra ytterligare i den frågan.
vi känner att vi behöver veta vem visste vad vid vilket tillfälle i början. Ja. För Folkhälsomyndigheten här, vi har ju Tegnell, han säger där i början, det var koll på läget, det var ingen större fara. Vad ska man säga om det? Ja, jag tror att han underskattar om han, åtminstone som han bedömde saken då, den smittspridning som pågick. En sak som vi tar upp och som jag tror har haft betydelse, det är ju att åtminstone som det kommunicerades utåt, så den koll på smittspridningen man hade, det var i form av antal inlagda på sjukhus, på IVA och avlidna. Men det är ju tråkiga saker som inträffar ganska sent i ett sjukdomsförlopp. Spridningen var mycket, mycket större vid det läget. Ja, det menar vi. För vi har kollat sjukskrivningar, till exempel långvariga sjukskrivningar med luftvägssymptom. Och allting som vi har funnit tyder på att smittspridningen var betydligt större under till och med de två första veckorna i mars än vad jag tror att Folkhälsomyndigheten riktigt hade koll på. Okej. Och även om ni ska borra mer i det där med ansvaret som du säger, vilka andra kan ha det ansvaret än regeringen och möjligen Folkhälsomyndigheten då, som regeringen la ett jättestort ansvar på? Nej, det är väl i stort sett de två instanserna som kan ha det. Det är de två instanserna som har ansvaret. Det kan man slå fast redan nu. Ja, så någon av dem måste ju ha... Folkhälsomyndigheten har naturligtvis ansvar för att se hur ser smittspridningen ut, att övervaka och komma med förslag, om inte annat till regeringen eller genom egna rekommendationer om vad som bör göras. Men det gjorde man ju uppenbarligen inte då? I alla fall så verkar det inte så. Nej. Det verkar inte så, nej. Nej. Och regeringen, de har ju ansvar för att lägga det här på Folkhälsomyndigheten. De har ansvar. Ja, alltså, men en väldigt viktig sak är ju, vad fick regeringen för information från sina experter i de olika skedena? Säg slutet februari, början på mars, mitten på mars. Mm. Vad visste regeringen om hur Folkhälsomyndigheten bedömde läget? Det är det ena. Och vad visste Folkhälsomyndigheten som grund för sin bedömning av läget? Och om vi utgår från att det här som Tegnell upprepade gånger sa under den där perioden till media och på de här pressträffarna, att det var den bilden regeringen fick också, då ligger ansvaret i grunden på Folkhälsomyndigheten. Vi får se. Men om ni kommer fram till det, då är det där det ligger. Ja, det är svårt att tänka sig att det ligger någon annanstans. Men jag vill inte lägga något ansvar på någon innan vi har borrat tillräckligt i vem visste vad när. Okej, men det lutar åt Folkhälsomyndigheten. Okej. Du, vi går in på lite detaljer här. Senfärdighet är ett ord som återkommer här flera gånger. På vilket sätt gick det alldeles för långsamt? Det gick för långsamt alldeles just eftersom vi var inne på precis nu att smittspridningen i mars var betydligt större än åtminstone vad som kommunicerades utåt. Då hade ju tillfälle varit att vidta åtgärder för att försöka minska den allmänna smittspridningen. Och då begränsade sig Sverige till ett deltagartak på 500 personer vid allmänna sammankomster. På samma dag, den 12 mars, när Norge och Danmark i princip stängde ner. Och det är där vi säger att där gjorde Sverige ett vägval som skilde sig ifrån våra nordiska grannländer och från många andra europeiska länder. Och som i efterhand kan sägas vara olyckligt. Ja, det återstår att se om det vägvalet var rimligt. Ja. Därför att man kan tänka sig att rimligheten i vägvalet beror ju dels på vem visste vad, men också på hur vägde man olika värden mot varandra. Alltså en smittskyddsåtgärd, att gripa in i människors liv, det har ju också en sida av saken som man bör väga in. Man begränsar människors frihet, grundläggande fri- och rättigheter, barns rätt till utbildning, samhällsekonomin. Och den där balansen mellan olika åtgärder, den måste vi försöka borra i, och det kommer vi att göra i vårt slutbetänkande. Ja, en annan aspekt på det där, senfärdigheten som ni beskriver att ni ändå har blottlagt. Ja. Hur mycket har den spelat in när det gäller att vi har så höga dödstal jämfört med våra grannländer? Ja, det är ju väldigt svårt att säga för mig. Alltså, men så mycket kan man ju säga att vi har sagt redan i vårt förra betänkande att den allmänna smittspridningen i samhället
var den största faktorn bakom smittspridningen i äldreomsorgen. Och det var ju där i första hand som liv krävdes. Och det är klart, så mycket kan man ju säga att i vilken grad man lyckas bekämpa den allmänna smittspridningen har naturligtvis påverkat förhållandena i äldrevården. Mm, jag förstår. Du, om vi tittar på smittspårningen, den skriver ni utförligt om också. Ni använder ett ord som haveri där till och med vad det gäller vissa delar av den här tidiga smittspårningen och testningen. Vad var det som inte funkar? Ja, säg det. Vi beskriver ju nu precis vad som skedde. De olika tidpunkter från den 1 mars när regeringen började fundera på om man skulle ge Folkhälsomyndigheten ett uppdrag att utforma en nationell strategi fram till den 11 juni när man träffade en överenskommelse med SKR och arbetet kunde starta. Och hela den mellanliggande tiden, alltså det som vi beskriver som ett haveri, det är ju att en stor del av tiden däremellan, den gick åt till en diskussion om vems ansvar är det att testa människor som inte ligger på sjukhus eller inte tillhör vård- och omsorgspersonal. Men hur kan det bli så under flera månader under en brinnande pandemi? Ja, det kan man undra. Ja, och det kommer ni att försöka ta reda på. Ja, det ska vi försöka ta reda på. Ändå, trots allt, det finns ju många länder som har drabbats mycket värre än Sverige när det gäller dödstalen och sådär. Och det är alltid lätt att vara klok i efterhand, brukar man ju säga. Finns det en risk med den här hårda kritiken också? Den kommer efteråt, vi har lite mer facit. Det finns absolut en risk med detta. Men vi försöker lägga oss vinn om att när det gäller frågor om ansvar i varje fall, att tänka oss in i vad visste man och när visste man det man visste. Och borde man ha vetat någonting annat? Det har med ansvar att göra. Men vi tar oss friheten och tittar bakåt i ljuset av vad vi nu vet. Mm. Också på de tidiga åtgärderna. För det är på så vis man kan lära sig någonting för framtiden. Och slutrapporten, det kan fortfarande vara så att Sverige får godkänt om man väger in det du nämnde tidigare. Ekonomi, lidande, möjligheten att röra sig fritt och sådär. Det är inte uteslutet. Nej. Okej, vi får se helt enkelt. Mats Melin, tack för att du kom hit. Tack själv. Och vi byter ämne, för idag så har det väckts åtal mot en 17-åring som i somras misstänks för att ha skjutit ihjäl en polisman i Biskopsgården i Göteborg. 17-åringen, han nekar till brott. Enligt åklagaren var det inte ett planerat dåd mot den specifika polismannen, utan en konflikt mellan kriminella grupperingar. Gärningsmannen kommer till platsen för att döda personer som befinner sig inne på gården på Höstfällsgatan. Och det är i samband med efterföljande av en av de här personerna som polismannen kommer till platsen. Och då avlossas två skott mot honom. Vilken typ av bevis har ni mot 17-åringen? Vi har påträffat kläderna som stämmer överens med vad vittnesmål säger om hur skytten var klädd. På de kläderna så finns det DNA från den nu åtalade personen. Sedan så finns det annan bevisning också i målet. Idag så börsnoterades biltillverkaren Volvo Cars. Och det var framförallt svenska institutioner och privatpersoner som köpte aktierna. Aktien steg ordentligt idag. Samtidigt står Volvo inför stora utmaningar på elbilsmarknaden. Det här tycker jag är en kvittens på att vi har gjort ett bra jobb och alla tusentals människor som har slitit här nu de senaste åren. Gräddan och Sveriges direktörer var på plats för Volvo Cars börsnotering, men inte Volvos huvudägare genom sitt bolag kinesiska Geely, Li Shufu, eller som han numera heter Erik Li. Han deltog genom en förinspelad video. De som inte heller närvarade genom att köpa aktier vid noteringen var utländska investerare. Får man stort intresse från någon så blir det ju mindre på andra, så att säga. Det finns bara 100%. I huvudägaren Erik Lis frånvaro ställs återigen frågan om Kinas inflytande över ett av Sveriges viktigaste företag. Jag tror ändå, med tanke på allt som nu finns framför oss, att det här som man ju gör idag är bra. Men det är klart att det inte är utan utmaningar, det tror jag alla förstår. Volvo har uppenbarligen lyckats sälja aktien till svenska institutioner och privatpersoner där en aktienationalism tycks råda. Men att sälja bilar i Sverige har varit svårare, medan tjänstebilsexperten Ronny Svensson. De här senaste månaderna har det gått riktigt illa. Det har ju stort sett stått stilla för dem på företagsbilsidan, absolut.
För de som köper bil med egna pengar, alltså privatpersoner, var det länge sedan Volvo-bilarna dominerade försäljningstoppen. Men på den lönsamma tjänstebilsmarknaden, där någon annan betalar, där har Volvo tidigare dominerat. Men nu har deras bilmodeller rasat. Det kan jämföras med förra året då tre Volvo-modeller hörde till de allra mest sålda. Alltså jag är djupt bekymrad om inte de får fram snabbt elbilar som fungerar. Är de inte där, då kommer de inte kunna komma tillbaka heller. Volvos vd pekar på flera orsaker till säljtappet. En är ändrade tjänstebilsregler som missgynnar stora bilar. Ofta så tycker inte jag att det är fel att ha en större bil som verkligen används och som är säker. Men det är en annan fråga. Nu har de systemen ändrats och det har inte varit direkt fördelaktigt för oss. Nu ska vi se. I Rom idag så samlades världsledare med bland andra USAs president Joe Biden till ett G20-möte, alltså världens största ekonomier. Biden han inledde dagen med ett besök hos påve Franciscus där bland annat klimatet och coronapandemin diskuterades. Och vid själva G20-mötet vädjade FNs generalsekreterare om större ambitioner inför FNs klimattoppmöte som börjar på söndag i Glasgow. But let's be clear. There is a serious risk that Glasgow will not deliver. Even if recent pledges were clear and credible, and there are serious questions about some of them, we are still careening towards climate catastrophe. We need more ambition and more action. Och här i Sverige så har det starkt kritiserade förslaget om att sänka hastigheten på E14 genom Västernorrland och Jämtland skjutits på framtiden. Beskedet från Trafikverket kommer bara en vecka innan beslutet skulle tas om en maxhastighet på 80 km i timmen. Krisen inom förlossningsvården i Region Stockholm blir allt värre. Idag har 26 barnmorskor på Danderyds sjukhus sagt upp sig. Och igår valde 4 vårdenhetschefer på Södersjukhuset att avsäga sig sina uppdrag. Vi har sagt i flera år att vi hinner inte gå på toaletten. Vi hinner inte stötta våra kvinnor. Vi känner oss otillräckliga. Och de åtgärderna som har gjorts i form av pengar har inte resulterat i hållbara, långsiktiga lösningar. Andrea Virén är en av de 26 barnmorskor som idag har sagt upp sig från Danderyds sjukhus. En anledning ska vara en ohållbar arbetssituation. Patientsäkerheten är ju direkt hotad i samband med att jag inte kan vara inne på ett och samma rum, vilket jag väldigt sällan kan vara. Utan jag behöver gå mellan olika rum. Och det kan ju vara så att det är en sjuk kvinna, ett sjukt barn som inte jag där inte jag kan upptäcka saker som avviker i tid. Detsamma gäller flera sjukhus i regionen. Därför tillsätts nu en särskild förlossningssamordnare. Identifiera det som vi kan göra på kort och lång sikt och också att hjälpa till att förutsättningarna ska finnas för att göra förändringarna. Ja, och nu inför helgen och Halloween så kan vi också rapportera att det händer ganska så läskiga saker nere i källaren hos en av familjerna på Tällåsgatan i Piteå. Jag har aldrig firat Halloween förut på något speciellt sätt, utan här inne första året. Så att det var en sån där grej för att grabben och fyllde år under julen, så då tänkte vi att vi kör ett Halloween-kalas. Så att här kommer det sådär. Vilket kalas du kommer ihåg. Jo. Vad säger dina kompisar om det här, Tore? Det vet jag inte. Är de nyfikna? Ja. En del tycker överkurs och ja, de flesta tycker kul. Så att... Har du mer planer på att utveckla det här? Nästa år har jag bestämt mig för att bli en vidareutveckling. Så nästa år då går vi all in. Och vädret, hur läskigt blir det, Marcus?
Ja, men lite kuslig kanske det ändå kommer vara nu under helgen. Vi har en del dis och dimma att hålla koll på. I övrigt så är det ju riktigt varm luft som ligger över landet just nu. Flera platser har vi nått upp på över 10 grader och närmare 15 grader till och med nu, både igår och idag. Det här är en vacker bild från Alnön utanför Sundsvall i Medelpad. Sundsvall nådde upp på 14,6 grader idag. Det är definitivt temperaturer som ligger över vad som är normalt för den här tiden på året. Och det kommer fortsatt vara varmt de närmsta dagarna. Den här kartan visar temperaturavvikelsen fram till mitten på nästa vecka. Och det är ju varmare, eller till och med mycket varmare på flera platser. Kanske till och med rent av en 7-8 grader varmare än normalt på en del håll. Framförallt här i Dalarna och Värmland. Men vi får se. Varmt ser ut att bli i alla fall. Och vädret då? Jo, vi har lite regn att hålla koll på. Nu under kvällen och natten så är det ett område med regn och lite blöt snö som rör sig norrut över landets nordligaste del. Det finns då risk också för att vi får regn eller underkylt regn som faller på kalla vägytor och därmed orsakar plötslig ishalka här under natten och även under lördagsmorgonen. SMHI utfärdat en gul varning med anledning av detta då. Längre söderut, lite kusligt väder ändå, lite halloweenstämning med en del dis och dimmor. Vi har också lite regnskurar som rör sig in västerifrån. Senare under dagen fortsatt lite skuraktivitet i väster, medan molnen ser ut att lätta här i de östra delarna och vi kommer bjudas på en del sol. Och temperaturen, den ligger någonstans här i södra Sverige mellan 10 och 15 grader. I norr fortsatt ganska mycket moln, kan också vara lite slirigt på vägarna allra längst i norr då. Senare under kvällen och under natten här till söndagen så har vi ett ny portion med regn som rör sig in från sydväst och den nordligaste delen av landet kommer det delvis övergå i en del snöfall. Annars får vi en söndag med lite varierande molnighet här i söder, en del sol. Men det kommer också förekomma lite skvättar med regn på en del platser. Och fortsatt ganska varmt och även sen in i början på nästa vecka. Men ostadigt väder får vi räkna med. Magnus. Mm. Vi tackar för det. Och efter oss, kulturnyheterna. Trevlig helg.